Hej och välkomna till en ett avsnitt i min svenska podcast kallas Svartlinkast. Jag pratar om teknik, prylar, Samsung, Apple, Google, Android, iOS och mycket, mycket, mycket mer. Men också om andra saker som jag gillar som till exempel böcker, filmer och livet. Jaha, Apples unpacked event deras Samsung Galaxy Note 9-event där de presenterade den nya Galaxy Note 9 har precis slutat. Och eh, vad kan jag kan säga, ja faktiskt, den var rätt så imponerande ändå Samsung Galaxy Note 9. En 64 skärm precis som jag har sagt förut i rykten att den skulle ha. Och det är ju väldigt, väldigt bra. Som jag sagt förut så vill jag ha en 6,5 tums skärm. Det är den idealiska storleken tycker jag. På en mobiltelefon för mig som använder dem som datorer. Så en 6,4 tums skärm är ju faktiskt nästan perfekt för mig. Och resten var lika bra. Jag menar kameran var fantastisk verkar den vara och jättemycket RAM-minne och du har otroligt mycket lagringsutrymme, du kan till och med köpa den med 512 GB lagringsutrymme och dessutom då har den ju Micro-SD-kortplats där du kan då stoppa i 512 GB micro-SD kort också så att du kan teoretiskt sett ha en terabyte av lagring på den. Och Det är också väldigt, väldigt bra för mig som använder den just för sådana saker. Jag lagrar ju stora filer på min, på min telefon för att kunna ha med dem överallt. Jag vill kunna ha med mig mina filer vart jag än är och det är alltså skitbra. Så jag måste säga att den här Samsung Galaxy Note 9 är väldigt intressant. Och dessutom den nya Samsung Galaxy Watch tycker jag är mycket, mycket intressant. Och som ni vet så gör jag egna urtavlor till eh, Smartwatches. Så jag har gjort en hel del ganska coola kopior av Rolex, eh, Omega och, och Tudor och alla andra klockmärken och så. Så att, eh, jag gillar att göra urtavlor och eh, Samsung Galaxy Watch och även Wear OS från Google. Deras Android smartwatches klarar jag av att ha mina urtavlor. De är alltid en always on display så att man kan se urtavlan precis hela tiden. Och det kan ju inte Apple Watch och det gillar ju inte jag. Så även det här är ju väldigt intressant. Den nya Samsung Galaxy Watch är väldigt läcker ut. Där jag då kan ha mina egna urtavlor på. Och det är jag väldigt intresserad av också. Så Även ja, Samsung Galaxy Watch var mycket, mycket intressant. Och även ja, då den nya S-pen med Bluetooth Connection är ju faktiskt ganska coolt. De gjorde en jättebra demo på det här eventet. Det är ju att han tog en massa selfies ihop med en annan långt ifrån Samsung Galaxy Note 9. Och ingen fattade hur han kunde ta bilderna för det liksom, den bara tog bilderna när allting var klart. Men det visade sig att han höll i S-pennen liksom bakom ryggen utan att man såg den och klickade på knappen. Då tog den bilderna. Det tycker jag var skithäftigt. Så du kan alltså använda Samsungs s pen som en fjärrkontroll till Galaxy Note 9. Du kan göra massvis med saker med den. Du kan visa PowerPoint-presentation eller vad som helst med just S-pennen bara. Så det var också ganska läckert. Och Sen eh, tyckte jag det var coolt att Spotify ska börja samarbeta med Samsung nu. Så att eh, de går ihop med Samsung för att göra massa häftiga tjänster med Spotify på Samsung eh, enheter. Samsung allt, alltså Samsung kylskåp, eh, klockor, eh, smart speakers, telefoner, tv-apparater. Allting kommer då att då integrera med Spotify och även Samsungs egen Bixby då, den här röststyrda. AIN som de har, den kommer att samarbeta med Spotify nu. Så att eh, teoretiskt sett så kan ju alltså Spotify få över 100 miljoner minst eh, enheter där man då har Spotify redan från början. Så att eh, det här är ju en stor grej för både Spotify och Samsung tycker jag. Så det var väl det som var det coola med det här eventet. Det var väl inte så mycket mer som var av värde tycker jag. De visar ju även deras nya Bixby Speaker. Jag tror den hette, deras smart speaker. Det är ju en ren kopia av alla andra speakers tycker jag, där du kan styra allting med Bixby och spela musik och ja, allt det där. Och det är sånt där jag inte tog intresserad av, jag har aldrig trott på röststyrdsystem och sånt. Jag använder aldrig rösten till att göra någonting med mina enheter. Tycker bara det är larvigt att prata med min telefon till exempel, det är det värsta jag vet. Framförallt om man är ihop, liksom i samband med massa andra folk och grejer så vägrar jag prata med min mobiltelefon. Det är liksom, nej, det går bort. så Sådana saker är jag inte ett dugg intresserad av. Men resten var som sagt intressant och det är frågan nu, vad gör jag? Jag börjar ju mer och mer utåt att kanske köpa iPhone X Plus, den beryktade 6,5 tums iPhonen som Apple kommer att släppa senare i år. Men äh, även den här Samsung Galaxy Note 9 med 64 skärm är ju faktiskt mycket intressant. Så jag kan inte riktigt bestämma mig men en sak vet jag i alla fall och det är att jag kommer att vänta till äh, efter Apples iPhone-event innan jag bestämmer mig. Så att, äh, även fast äh, Samsung Galaxy Note 9 redan släpps nu den 24 augusti så kommer jag att vänta till äh, de har Apple presenterar presenterat nya iPhone X Plus om de nu gör det in i ryktena. Så jag vill först se båda två innan jag bestämmer mig faktiskt. För eh, den här Galaxy Note 9 var faktiskt bättre än vad jag trodde den skulle vara. Den verkar ganska häftig, men eh, vi får se. Okej, okay, det här var bara ett litet kort eh, podcastavsnitt för att berätta om mina första synpunkter från Samsung Galaxy eh, Note 9-eventet som de hade alldeles nyss. Så, Okej, okay, vi hörs i ett annat avsnitt. Hej då!